Good evening, and welcome to the Uppsala International Short Film Festival of 1995. Vi kommer att få se haveriet. Men kanske, någonstans på den magiska vita duken, får ni se ett mirakel. Brinnande ögonblick. En stjärna som föds. Jag förklarar Uppsala Filmfestival öppnad. Det känns underbart att jag satt igång det här som man har jobbat för ett helt år. Dels är det ju filmen, det är ju filmen som är i centrum. Det är ju det som vi allihopa jobbar för att vi älskar film. Men sen runt omkring det då så finns det diskussioner med alla de regissörer som kommer hit. Det är alltså 50 stycken utländska regissörer som har besökt oss. Och det är allt från Jerusalem till Nacka. Och de här regissörerna utfrågas då varje kväll på vår nattklubb. Sen har vi seminarier om filmrestaurering, om experimentfilm och om kvinnliga filmares villkor. Jag gjorde film en gång i många år. Och sen så slutade jag med det och ägnade mig åt annat. Och nu har jag gjort en film igen. Vad den heter, ja, det kan jag tala om. Men vad den handlar om, det tänker jag inte berätta. Den heter Den röda fläcken. Och sen kan du tro vad du vill. Ja, den är kort, mycket kort. Det är ju en styrelse på cirka 10 personer som arbetar med det. Och det är ju ett projekt som börjar redan på våren när de första filmerna ramlar in. Och sen så tittar man igenom samtliga filmer. Och dessutom så har ju representanter för festivalen rest runt på festivaler i hela världen. I USA, i hela Europa. Och framförallt då valt ut en del vinnarfilmer på andra festivaler som vi naturligtvis måste ha med här också. Och slutligen så har man då ett antal filmer som visas på årets festival. Film, it start very, very a very long story, because he started with a small choreography, she started with a small choreography, and one day we think we can do something bigger. Alltså ett 8 program kanske, och varje kan ju vara en 4 filmer, så blir det rätt många. Är du en favorit? Ja, de franska filmerna är jag väldigt förtjust i. Någon titel du kommer ihåg? Nej, det gör jag inte. Det är så mycket som snurrar i huvudet. Hur är det att gå på bio och se kortfilmer? Ja, det är spännande, för de ser man ju inte så ofta annars. Och de är väldigt bra. Det är liksom en tät och intensiv berättelse. Som en novell, ungefär. I directed All the King's Horses, a 20-minute ghost story. I did it as a... My criteria for doing a short film
has been to show that I can direct as a calling card as such, because I wanted to do a feature film. It was basically an entertainment piece. It has no morals, or it's just a bit of fun. And it's got almost no dialogue in it, and it's an experiment in fear, making the audience jump as much as possible. Vi tittar både på det tekniska. Det får ju inte vara dåligt ljud, dålig bildkvalitet med mer, om det inte är en mening med filmen att det är gjort medvetet. De får vara max 60 minuter lång. Mm. Vi vill ju också vara ett medium för att visa kortfilm. Alltså en kanal för unga nya filmare. Och därför vill vi även satsa på filmskolor till exempel. Det är ju oftast filmare börjar ju filma kortfilmer. My name is Mathieu Bourdelpech. I'm from France, and the name of the film is Les enfants s'ennuient le dimanche. Children get bored on Sunday, and it's a very, very short choreographic comedy. That's all. Det är inte bara en massa intern, utan det är massa saker som filmerna ska vara. De ska gärna vara nyskapande. De ska gärna vara representativa för olika grupper av filmer, så att olika typer av filmer finns representerade. Zij was ook zo'n zomergast. Ze kwam alleen en ging alleen weg. The story is about a woman in a cafe that meet a man and start a very strange relationship. Du har inte hämtat tvätten än. Hallå, är du där? Ja, tjena. Apan Nelson, en man. Ja, jag kan ju säga att det var dimmigt igår kväll. Och du dök aldrig upp. The film is basically about the aftermath of the dropping of the bomb on Nagasaki from the point of view of two Japanese survivors and a U.S. Marine who was in Nagasaki at the time during the occupation. In the film, Nagasaki Journey, we show film that's never been seen before by the public here or in the United States, newly discovered film. And it's a very serious film, so we want people to come who are interested in the serious side of cinema. It was shot by the Marine Corps during the occupation in September of 1945, and it sat hidden in the National Archives in Washington for 50 years until a friend of ours discovered it. It wasn't necessarily difficult getting access, but it was like a detective story. You had to first find out what existed, what might have been photographed, and then he had to have this fluke where this mysterious file cabinet appeared and then disappeared.
Once you have that, the key, then it's relatively easy. The footage belongs to the American public, but there's so much hidden away in our national archives. No one really knows everything that's in there. So it was a twist of fate. Men hej, det är jag och Maria. My name is Dario Oliveira and I'm coming from another film festival, short film festival of Filho do Conde in Portugal. And I'm very interested in see films from Sweden, especially short films, to select to our festival. BD stands for bull dyke or bull dagger. It's an old black slang word for lesbian. It was used in the 1920s when lesbianism was high fashion. And, you know, there was a jazz scene where there were lots of parties with gay or lesbian activity. And people like Ma Rainey and Bessie Smith used to sing songs to women. The film is about black culture. Black lesbian culture. It's a drama documentary, so there's a drama bit. So the drama bit's set in the 1920s, and it's very, very sexy. It's gorgeous, two gorgeous women who are in love with each other. My film is about two little girls in a war in Europe at our times. And they're left alone and looking for some things to use or some food. And they come into a house, an empty house, and a group of soldiers is passing by, and one of the soldiers sees something moving in one window, and two of them go inside to check out what it is. Keine Klimaanlage, nichts zu saufen und nichts zu ficken, oder? Hey, lass mich raus, ihr Wichser! Ich habe nichts getan! Chef! Hey! Ich bin! Hey! Ja, en lettisk dokumentär om kvinnor födda 1960. Vīrieši šeit dzīvo daudz vētraināk dzīvi, daudz vairāk dzer šnāpi, daudz vairāk iet armijā, kur piekop dažādas neformālās attiecības. Daudz vairāk kaujās, daudz vairāk ātri brauc ar motocikliem. Un vienvārds sakot, viņi visi daudz ātrāk nomirst un daudz dzērumā arī pakarās. Pašā produktīvākajā vecumā. I present two film here. One film is the bus, and the other is Se pendre à son cou. The English traduction is Hanging by the neck. Hanging by the neck is a comedy about suicide. And the bus is a psychologic film about the end on the end of a friendship between two friends, and I want to know what's behind the friendship: domination, fascination, hate, everything. Very dark subject, but there is humor in it, I think. Je sais que si tu décides ça, c'est pour moi. Mais tu ne dois pas le faire, tu ne dois pas renoncer, il faut se battre. Très bien, alors dis-moi pourquoi. Je crois que Shakespeare, dans Le Roi Lear, parle d'enfants ingrats. It's such a dance, it's like a small, how we can say, a small pas de deux. And on the end, she killed him. He beat me, he kicked me, he punched me. When I called the police, I was told that I had to stay in the home because they could not do anything if I was not there. In 1991, four men entered her house and robbed them.
They dragged her out and serially raped her. She was un oficial de la policía. And the police officer said that he must prove she was raped by inserting his fingers into Sandra's vagina. Sus dedos en la vagina de Sandra. To buy milk for her child, she had to sell her blood 3 times. Confonderai tra le ombre soffuse del tuo passato, mi dimenticherai. Ma i rimpianti che restano a me non si cancellano così. No, non è giusto, non è leale. Non potrò mai essere come se non ti avessi incontrato. Pensare che bastava un pallone. Kuusi kertaa haima poksahtanut tähän mennessä. Monet lähtee niin kuin ekasta kerrasta ja hyvin monet lähtee jo tokasta kerrasta. Ja... Ce sacré chat, il faut absolument qu'il sorte. Short film about 20 minutes that talks about the. It takes place in the metro in Paris, and it's talks about the anguish of a metro driver to run over someone, to the possibility of running over someone who would have decided to commit suicide. So he decided to resign, but before that he's got to drive his last metro. And of course that night, late at night, there is this young woman on the other side of the line who's decided to commit suicide. So they're bound to meet some way, either scratching on the windscreen or somewhere somehow differently. Ceremony here at the Uppsala International Short Film Festival of 1995. The Radio Uppland Award for the Best Nordic Film. Tilldelas den finska filmen Sirpale Sapo, A Tale of Shadows av Sara Kantell. Thank you.
utdelar ett pris till en nyskapande, modig regissör med känsla för bildspråk och ljudbild. En aggressiv film som provocerar genom att överväldiga publiken med sina djärva kombinationer av bild och ljud. De 190 års barnfilm Kaja har i år tilldelats den franska filmen, nej, finska filmen Hundtjuvarna. Manus en Komrainen, Finland, 82 minuter. Juryns motivering. Filmen Hundtjuvarna får priset för att den är en riktig berättelse trots att den är kort till sitt format. De två pojkarna i filmen känns verkliga, med riktiga problem som man försöker lösa utan hjälp från några vuxna. Filmen är också både komisk och tragisk. Dessutom har den bra manus och bra regi. Hedersomnämnare tilldelades den amerikanska filmen Big Shot. Regi Paul Manix, USA, 19 minuter. Juryns motivering. Big Shot bör visas i alla skolor som en antivapenfilm. Problemet finns inte på samma sätt i svenska skolor. Och vi hoppas att det aldrig blir så heller. Dude, get your hands off me! I'll blow your head off! Oh my. It's not so easy to push me around anymore, is it, Mr. Baloney? Skeets. Freeze, dirtbag! Skeets! What? Let's go! Okay, this is a stick-up. Do what I say and nobody gets hurt. Take it easy, take it easy. Just tell me what you want. Jag heter Jan Lundberg. Jag köper dokumentärfilm för Kanal 1, Sveriges Television. Jag är filmare. Jag är fri filmare. Priset för bästa animation har gått till regissören Florence Anglar. Och vad han motiverar är att hennes film Sortie de Bain, det är en fyndig och driven animation som antyder en roande bagatell, tvingas hit i eftertanke om den försvinnande korta övergången från barn till vuxen. Priset för bästa experimentell film går till The People in the House. Thank you very much. I'm quite moved. I guess this took me off guard. So it's a great honor for me to receive this award, and I'd like to thank you all for being here, and for especially, I guess, for all the warmth and hospitality that I've had here. Okay, priset för bästa dokumentär går till Sie kennen Trutchen Lüscher nicht. Der Zerli sagt ja auch, man kann alt werden, aber naja, die haben sich auch komisch ausgedrückt. Nej, jag har gjort film innan och också både innan jag sökt till Danska Filmskolan, det har gått, och det här är examensfilmen. Men det här är väl första helprofessionella filmen.
Ja, här var det lite speciellt. Jag stod och saknade finansiering på skolan för att vi hade en begränsad summa på filmskolan. Och eftersom jag ville göra det med svenska skådespelare, den är ju inspelad i Köpenhamn, då visste jag att det skulle kosta 100 000 extra bara för att man skulle så att säga, byta språk och scenografi. Så att, då fick jag genom en vänkontakt med Filmväst och så ställde de upp. Och publikens pris går till All the King's Horses. I guess to me is it's my first prize and it's perfect because it's the largest jury and my intention for filmmaking has always been to entertain the audience and to give them some fun, so it looks like it worked. Thank you. To kill him in fantasy, to don't kill him in reality.